Oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Jag visste fan, man skulle ha spelat in det här också. Det gör jag. Ja. Oh. Ah, ah. Nej, jag har inte haft tid att fixa i ordning då. Var inte du som spelade in förra? Trollberg. Förra? När vi körde Hunger Games. Ja, jo, men det var Strand och jag. Jaha, men det kom aldrig upp. Nej, jag har inte ens kvar. Så. Spelar ni in ljudet också, eller? Så man har Trobergs häst nedgande straff. Mm. Det är dumt att springa och hoppa och sånt, va? Ja. Fan, han spawnar får. Vad som han har får till. Ja, du. Ej, vitt får, säng. Så spanar man om här nere. Så, jag har pinnar nu. Hallå. Vi gör det. Vi behöver en sats då. Jag behöver en hoe. I need a hoe. I need a hoe, bro. Men har ni material till en hoe? Ja. Så. Give it to me, här. Baby. Tack. Men den pickaxe. Ja, men du ska ju ändå ha en pickaxe. Har ni två sten? Så, jag har en hoe här. Trä. Lägg inte sten där. Ta den då. Gick inte. Regnar. Lite mer säd också. Eller skitigt då. Jag har inte tid att vänta på dig. Skulle jag fixa det. Varför måste det regna för? Ska vi ge en yxa också? Ja, han lyssnade. Oj, vad säger du? Typ stänger av i 5 minuter. Oj, han lyssnade. Men ska vi fixa en säng? Varför då? Det är för att spana mig här nere ju. Ja, du tänker så. Men vadå? Den är inte legit då. Men han är så dum så han ger oss ull. Alltså får istället för andra djur som man får mat ifrån. Ah, torches. De har höns de jävlarna i alla fall. Ja, men varför fick vi får? Fan vad dåligt. Ja, nu har vi... Nej, det finns trossor också. Ja, bra. Jag dödar dem. Jag försöker att breeda dem. Ah, just det. Det är det jag skulle göra. Han du dödade någon? Nej. Nej, tur. Tur. Jag vet inte hur lång tid de tar på sig och... De tar en stund på sig. Mm.
Så nu har jag i alla fall fixat en hel del trä. Jag tar en sticker ner till strand och hjälper. Bygg liksom. Ska vi se här. Crap. Det måste vara vit ull för sänga, va? Nej, det spelar ingen roll. Åh, soft. Bra, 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 bra. Hur många skördar vete får man? Typ en, eller? Upp till tre får man. Så det måste bli natt då. Blir det natt? Jag tror det. Fan, jag har en säng i alla fall. Torches finns det en. Tog du alla torches, din jävel? Jag har några. Ge mig. Tackar. Öka här, nej. Brightness. Så. Jag glömde att spara. Så. Är inte dumt med många träd egentligen? För då kan man ta skydd, liksom. Nej, men det kan vi ju bygga utav antingen sten eller utav jord. Tar du tid nu på mobilen? Ja, det gör jag. Hur många minuter är kvar? 8 eller enligt klockan? Ja, det är 8 minuter kvar. Alltså, för längre tid på sig, alltså. Vad fan tog strandvägen då? Vi behöver tre sängar om jag är tre stycken, va? Finns någon grott eller något sånt där? Jag hittar guld. Så, nödvändigt. Det här är konstigt. Det finns inte diamanter, det ska finnas. Ja. Kanske finns någon annanstans. Ja. Sex minuter. Kvar eller har gått? Kvar. Men... Har du hittat någonting då? Ja, vi har inte ens fått upp nu. Ett enda vete än. 2, 3, 5... Det är så förut. Jag har ingen aning om de andra diamanterna är dock, tyvärr. All I can do is 5. När ska vi börja bygga? När det är 3 minuter kvar? Ha! Där är du! Kom tillbaks, Robert! Där är du! Hey, hittade ni guld förresten? Guld, ja. Hur mycket? Lite grann. Vadå då? Vi har golden apple. Ja, det är sant. Ni behöver 8 då för ett stycken.
Ja, men det behöver vi en iron pick för. Jag har. Åh, ge mig. Strand. Ja. Nej, det är natt nu. Det här var 3 guld. Här får du ha picken. Så tycker jag hämtar. Hopp, där. Så. Ska vi ta och sova nu då, eller något? Va? Ja, jag har 2 sängar. Jag kommer snart fixa fler. Men varför? Så då spånar vi här nere. Jaha. Ja, det är ändå game over för oss. Ja, men jag spelar efter roll. Betydligt roligare att spåna här nere ju. Jag har 7 guld. Ja, det saknas ändå. Ja, vad det laggar. Ja, men Strand hade den också. Eller 3. 3. Ja, men då så. Där du har gått, det ska finnas en cross-section. Där någonstans ska det finnas diamant. Här. Precis här. Någonstans under de här gravel så ska det vara diamant någonstans. Jag har ingen aning vart. Vi kan göra så att vi verkligen gräver ut hela skiten här. Det ska liksom vara en 2-3 blocks ner bara. Här är det, jag hittar det. Hittar du? Ja. Sweet. Hugg ut. Jag kastar en befintliga diamond till dig. Jag har gjort 2 svärd, så vi behöver göra ett svärd till. Så, jag har 7 diamanter nu. Gött. Kom ut. Hoppa upp här. Dra oss tillbaka. Jag gör en hink med lava. Hittar ni lite kol? Mm, ja. Har ni gjort pilbågar till alla? Det är mindre än 3 minuter kvar. Jag har ingen pilbåge. Nej, jag sticker upp den där error-picken tillbaka. Så. Ja. Här är uppåt, jag tror jag. Vi måste döda djuren, tror jag. Ja. Jag tar och börjar slakta lite. Hjälper du till med det snart? Mm. Snart så. 7, vad är det då? Då har du 5 kvar. Du får göra någon rustning del 5. Vad är det, en hjälm? Gör en hjälm av diamant. Ja. Jag gör chestplates till alla här. Mindre än 2 minuter kvar. Hade du gjort svärd? Jag har ett järnsvärd. Japp, jag har gjort svärd. Gör ett svärd till, ett diamantsvärd till. Okej. Okay. Då tar jag det. Sen så kunde jag göra en hjälm, var det va? Precis, gör en hjälm av diamanten. Ja. Yeah. Jag har ingen rustning. Ja, men det spelar ingen stor roll. Ja, det ballar och det spelar ingen roll. Jag skulle göra det. Så, jag har kol här och då Har någon läder? Jag har 2 stycken. Nej, det är ingen läder. Jag tar och fixar pilbågar. Är det mindre än minut, tror jag. Lasse börjar bygga uppåt. Kan ni bygga material? Mm. Vi får en ugnen där uppe också, så vi kan grilla. Jag ska få lite... Här har du. Laurel. Jag ska. Där du stod. Ska jag börja bygga? Ja, gör det. Så vi bygger som Svensson de byggde innan, eller? Det är något liknande i alla fall. Jag råkar hälla lava på mig själv. Det blir svårt att bygga så ni kan komma upp sen.
Jag kanske dör. Nej då. 1,5 hjärta kvar. Ah, idiot. Japp. Hur fan kan du hälla lava på dig själv? Därför jag hade lava hinkar precis bredvid där cobblestone är. Ska vi se här. Här har du en pilbåge med power 1. Nice. Jag lägger ena svärdet i kistan. Ja. Yeah. Hej, nu åt jag den muren. Ja. Så jag tar en enchantar. Ligger grejer i kistan till det. Ja. Där ska vi se. Jag är här uppe redan. Ni får komma upp. Ni får bygga upp på baksidan. Jag tar med allting till level. Jag behöver en level. Ah. Shit. Okay. Lägg i guldet du har i... Där i. Kistan. Nej, jag lägger den i... Den börjar brinna nu. Bra. Shit's on fire, ja. Larell, har du några äpplen? Ja. Bra. Jag har nu 7 guld, snart 10. Okej. Jag placerar ut en säng som är min, bara som ni vet. Ja. Jag placerar ut 2 till. Ni får komma ihåg sen. Fråga mig när ni kommer upp. Matsituationen. Har vi någon stål kvar? Bra. Om ni kan ta wheat så tar wheat på vägen upp. Alltså ja, det är det att jag har 1,5 hjärta. Jag har fullt i alla fall. Jag har lite otort till maten så länge bara. Ska se här. Jag tar kolla wheaten. Jag vet inte riktigt vart. Ta med kol upp om ni har. Eller behövs inte så jättemycket, men... Ja, jag har 7 kol. Har du byggt några väggar eller något sånt? Ja. Vart ska jag gå ut ur stora utgången först, eller vart ska jag? Ja, kom. Här. Ja. Och sen har du precis här. Om du kollar. Lol. Hade du mat där uppe, va? Ja, jag har lite mat. Hur fan ska jag komma upp till dig? Ska jag bara bygga upp själv, eller? Ja. Sen bygger du upp så du kan riva sen. Ja, jag kan riva på vägen upp, så det är lugnt. Ja. Ja, det är rätt. Vänta. Den här sen är min, som jag står på. Mm. Har ni alla pilbågar, eller? Nej, jag har inga pilbågar. Nej, vad säger jag? Pilar, jag har 31. Jag har ingenting sånt. Jag har inga vapen, mer än svärd. Just det. Kolla kistan där nere, där ligger det säkert grejer kvar. Det skulle du tagit, tror jag. Ja, det ligger här, ska vi se. Jag hade inte tagit här vattnet än. Så. Är det Tommen? Nej, det var Troberg. Ja, håll koll så att jag är liksom skyddad ändå. Ja, jag ser när han kommer. De försöker skjuta mot mig här. Jag kommer nog ner till dig, tror jag. Jaha, du hugger ner. Okej. Okay. Ja, jag tänkte fan... Let's take this to the ground. Ingen mening att stå här och kampa. Men det är ändå bra ifall vi har ett ställe som vi kan fly till. Mm. Kom igen nu då. Laurel, släng ner äpplet. Är på vart sidan? Ja. Perfekt. Jag har det några äpplen kvar här. Då tar jag och fixar ett golden apple åt mig. Strand innan du sticker upp, om du sticker upp. Aj, fuck. Det funkar ju inte.
Det måste ju vara guldblock. Aha. Vad fan, guldingot, hur fan var de? Hur funkar de på nu på det här sättet? Alltså armor. Morötter, det är väl något som låg med att slå in i morötter. Fan, jag behöver en till guldingot. Darn. En till så hade jag haft ett fullt sätt med armor. Det finns en tossa på vårt område. Jag går efter. Har du guldbrallor? Ja. Till vänster. Under träden. Ja, jag vet var den är. Har ni sovit? Nej. Jag har. Jag har inte varit jag fick en köttbit och två en läder. Nu är det dagen då så. Så det går inte. Mm, ja, en köttbit precis. Och en läder, that's it. Finns det någon lagad mat? Så jag har en, jag har en. Här. Tack. Han såg att jag hade diamant hjälm och svärd. Jag ska fan. Nej, alltså jag har så får man XP om man dödar ett får? Ja. Japp. Yes, jag fick en level. Ska vi se här. Det finns vete att plocka. Jag vet inte vart. Vid vattnet. Vid vattnet, ja. Jag har mer seas om du vill ha. Alltså, vilket jävla onödigt. Aqua Infinity. Nice. Den är värdelöst. Så jävla värdelöst. Ja, någon skjuter mot mig. Där nu kommer de, nu kommer de. Var? Det är relic, tror jag det är. Jag ser ingen. Skummis ser jag. Hela moln precis där vi har byggt våra torn. Ja, där igen. Jag såg honom. Jag tror han är precis här någonstans. Han håller på att gräva, han är precis under mig tror jag. Ja. Han ska försöka ta sig. You're on the lookout, Laurel. Ja, men det händer inte så mycket. Jag har bara koll på liksom, du ser där borta, bara okej, men alla är där, kvar där, och sen hur ser det ut där, ja det är liksom... Alltså, de som har byggt in sig är ju fortfarande kvar i där de har byggt in sig. Men skumtomten var här någonstans, det vet du. Ja, jag vet att ni har sagt det, men jag ser honom inte. Han är precis där jag är, typ, under här någonstans. Under där i strand. Jaha, jag drävde ner den först, ett litet hål, han är förmodligen där. Mm. Jag kan inte se någon i alla fall. En croucher, va? Nej, en croucher, för jag såg hans namn, sen bara puff! När jag kom dit, när jag liksom attackerade. Det är någon vid deras torn där borta, höra tornet. Är det någon som rör sig? Det högra. Ja, det är många som säger. Det hörde jag, sa jag. Men han sprang bort igen. Wow! Jag vill bara döda ett djur till så jag kan få en level. Det var precis bredvid mig det där. Så jag en level. Ha koll på kullen där mot skummis. Ifall han bryter sig loss eller om du ser ett namn. I will do my best. Jag ska bara sticka upp till Laurellen snabbis. Har du jord? Nej. Så tar jag gärna lite jord. Det har jag typ inte. Men jag ska lägga ner en del grejer här Du har inte en till string, så jag kan göra en pilbåge. Nej, det ligger en pilbåge här i. Ja, tackar. Sen har du även ett svärd och en sån där. Den kan vi... Här har vi lite mat som du kan laga. Torches. Både relic och predic är borta nu från tornet. Alltså det är de jag skulle hålla mest koll på, för att det är de som kommer vilja attackera.
Och de kommer göra det från kullen där. Det ser ut att vara slagsmål på andra sidan. Andra sidan? Där, till höger. Till höger, okej. Nu ser du, de sköt pilar i alla fall. Det har gjort sin crafting bench här, det var ju skummis. Dammit, kan du kasta ner kolar? Bara en bit. Ja. På baksidan. Ja. Det är verkligen the waiting game alltså. Ja, eller hur? Nej, nej, nej. Han är i skogen. Skogen? Rakt fram, skogen. Är det någon? Höger. Där borta vid lilla tornet. Lilla? Ja, där. Ja, jag ser. Ja. Det var vi får kalla dem. Det är lilla tornet där borta, sen finns höga tornet, sen finns diagonalen. Mm. Tillagas kött där nere i ugnen. Jag får här. Ja, det är bra. Jag har lite på gear uppe också. Vi kan gärna ta lite kött om det finns tillgängligt. Ja, längst ner, tror jag. Ner längst ner. Ja, ah, där är det. Yes. Frames be dropping, bruh. Nära på att gå ut, då. Är det någon som har dött den? Nyx. Nej, det är the waiting game. Jag funderar på ifall jag ska dra ner och fixa lite mer järn. Ja, det kan vara smart. Gå och gör det, jag har picken här. Laurel, ligger picka där uppe. Picka? Ja, jag kan få en. Det var att slänga ner. Lite kol också så jag kan fixa ljus. Och trä. Allting bara flyger här. Och trä. Ja, relik och de är ju helt borta alltså. Så alltså, det skulle inte förvåna mig om de var nere i våran grotta. Ha, ja. Där tror skumtunten gjorde ett hål under lava i alla fall nu. Och jag har fortfarande lava kvar i hinken. Så att, får vi se om han dyker upp där. Vi skulle haft vete för dem här uppe ju. Det har varit så perfekt. Eller hellre du lava där du hade hugg. Där jag tror att skumtunten gjorde en ingång till en liten kulle, du vet. Mot deras sida. Ja, men där du grävde från början. Om du gräver rakt ner så kommer du komma till en lava pool. Kan någon vara snäll och komma upp med en starta jord och en hink vatten? Varför? För att odla vete här uppe. Och jag kan inte fixa hink med vatten. Men du har en hink med lava, va? Mm. Kan du inte tömma lavan i ett hål och sen plocka upp den igen? Lite riskabelt. Samtidigt liksom att jag ska gå och göra det, Troberg där nere och så hit och där uppe, det är liksom lite vulnerable. Jo, men jag ser ju. Ja, fast... Mycket jord. Fyra bitar. Jag behöver mycket jord. Mycket jord? Ja, men det är sån idé. Kolla om det finns någon kista annars. Gjort de stycken? En stack. 64? Mm. Ja, det får du inte. Nej, men 20 då.
värsta förhandlarna. Vart grävde du den ner? Ja, där, bra. Åh, oh, nice. Nice. Okej, okay, då har så. De gått diagonalen bort dit. Mm. Ja, men tre döda. Fyra döda. Ja, koll nu, för nu gräver jag mig upp. Eller staplar mig upp. Det jobbiga är, fitta, har du en picka där uppe? Snälla, säg att du har det. Ja, det har jag. Annars kommer inte jag upp. Jag lägger allting i kistan. Du fick en picka av mig. Ja. För jag måste gräva ner. Sen får du på något sätt fixa där du ska ha vattnet. Jag vill ha hinken. Ja, just det. Om inte du fixar mer. Alltså. Hur mycket har du nu, Troberg? Hur mycket jag har vadå? Järn. Jag kom precis ner. Ja. Ja, men jag har fixat vattnet nu. Mm. Testa ner hinken. Jag håller på att leta efter järn, men jag hittar ingen. Har du koll av det nu, för nu gräver jag bort här. Nej, jag har inte koll. Dåligt. Nu har jag koll. Jag hittar bara en jävla massa kol hela tiden. Nej, det ser lugnt ut. Någonting händer borta hos Monke där. Vilket är det? Till höger. Lilla. Lilla? Mm, lilla. Jag ser ingenting. Någonting händer där i alla fall. Nu som har kikar, fan vad ballt. Här har vi en. Oh, två stycken bara. Dammit, tog all kött. Wait, tog jag inte upp här? Nu så. Jag har fyra järn. Boja dem hem, det här händer inte så mycket. Det är lugnt på våran tomt. Fan. Kanske skippa, tror jag. Eller? Va? Thank you, Optifine. Vad har du gjort nu då? Nej. Bara tack för Optifine. Jag zoomade in och... Jaha. Kan man det? Ja. Ja. Kontroll. Ja, men jag använder inte Optifine. Oh. Lite sent att installera nu. Nej, precis. Ja, jag har i alla fall en liten... Nu kommer de mot mig här, kaxa jävlar. Ja, de kommer. De är två stycken. Så. Nice. Bra prickskytte där alltså. Scheisse. Från ingenstans alltså. Lurar han närmare, men han det är en till där. Någon till. Han stängt in mig alltså. Han springer tillbaka. Han är i lilla borgen. Hade du ett diamantsvärd, Larry? Ja. Bra. Hur så? Nej, bara undrar. Jag har inte använt den.
Det rör sig vid lilla tornet. De grävde ner sig i ett hål någon. Sen finns det en kossa bort mot stora tornet. Jag kommer upp nu, Larry. Det blir, får de en träff på mig här, alltså? Jag vet, det så blir jag om. I kistan lägger jag en hjälm. Ja, soft. Nice. Så jag håller på att koka lite järn nu. Koka. Koka järn. Jaha. Ja, vad fan ska man annars kalla det? Smälta. Ja, men det är inte lika kul. Eller, jag tänker bygga mig ner. Jag ser, nej det tror bara jag ser. Laurel, I need your expertise. Ja, det ser väldigt lugnt ut. Ja, där har vi mer, ännu mera järn. Det rör sig vid lilla tornet som sagt. Jag ska stänga om molnen bara, vänta lite. Jag ser, det är två pers där. Clouds off. Oh shit. Ska passa. Var försiktig så du inte gräver upp, det finns någon lava här någonstans i vår. Jag råkade gräva ner, så jag trillade ner, men det var ingen fara. Nej, jag kommer inte ut när jag träffar härifrån. Jag har i alla fall väldigt mycket järn nu. Har ni många pilar? 32. Jag har bara 14. 34. Altarus och Monkey. Ja, de slåss. Två stycken slåss, det lilla. Altarus och Monkey, ja. Ja, det är en tredje, kommer den. Det är jag, eller? Nej. En ändrar till tre där. En följer efter, sen är det en historien kvar. Du kan ju gömma dig i deras bas. Den är tom nu. Så ska vi se här. Fan, kommer jag tillbaka nu då? Hur många är det som är kvar nu då? Laurel, ha bara koll runt om mig. Ja, det är det jag har. Bra. Där. Laurel, stannar ska tro om allt där och så jänsa. Jag tänker bara på färgerna där, men... Är de... just det, nej, hjälp inte. Det är väldigt lugnt. Jag kommer ha 24 iron, så vi kommer ha full rustningar. Nice. Nice. Fyra pers kvar, ja. Det är vi och så är det någon till. Ja, det är någon till som är, ja. Som är vid, ja, stora tornet. Nej, han är här. Är han hos dig? Ja. Lol. Så det är vi tre och Monkey alltså. Altarus är ju blå också. Jag tänkte. Vi kommer i alla fall ha bra med rustning. Jag har 4 levels, så jag kan chanta lite också. Alltså jag har en känsla av att vi kommer vinna. Ja, om vi inte är dumma. Ja, jag blev lite dum där, för jag nu börjar bara rusha. Ja, gör inte det. Vänta tills vi har full med rustning och alla kan rusha. Ja, en är kvar. YOLO. Det kommer någon, eller är det du som hoppar runt fram? Ja, jag springer runt tillbaka till lilla tornet här. Jag ska retirera, yes. Käka lite. Ja, och jag har bara 4 till, så har jag all iron vi kan få. Det är Monkey Messiah, jag bamrör sig. Jag tror han hade byxor här. Ja. Altarus är död. Han är i träden. Han är i träden. I stolen där du är. Ja, fuck it. Ja. Ja, jag ser han. Pallar jag inte, jag ska nu ska hälla jag lava fan på. Med alltså. Vänta på mig, jag vill också. Han har fire. Ja. Jag säger till om han springer efter. För jag ser honom. Han springer efter.
Han kommer ut, han har spannat över gränsen där med vattnet. Nu springer han runt skogen. Jag har koll på honom. Han är... Var är du någonstans, Troberg? Här nere i lilla grottan. Ah, okej. Okay. Han skjuter mot en östland. Jaså, men det är en som bygger torn här. Är det du? Nej, det är du som, det är inte du som bygger torn. Nej, fuck det. Okay. Då är det bara, då är han bara han som är där uppe som vi såg. Strand. Behöver du byxor? Nej, jag har. Han ramlar ner. Han dog inte. Ah! Någon som behöver skor? Jag. Behöver du hjälp, Strand? Nej då. Yay! Alla ser ju fan. Och titta, han har en hjälm. Alla på Trover. Förlåt för att jag springer runt i fullt och tjat. Ja. Ja, men då vinner Messiah då, va? Alltså, han får priset. Ja, final. Ja, vi kör final direkt då. Ja. Final nu på direkten. Ja. YOLO! Jag kommer dö först, tror jag. Vad fan är... Strand? Mm? Vad fan är du? I'm over here. Okej, han är någon med diamant... Laurel. Fuck you, nu ska jag döda Laurel istället. Nej. Jo. Jaha. Lol. Nej. Kom då, tror jag. Kan ju inte sikta ens. Nej. Får man behålla sin inventory? Nej. Ah! Vad sa du? Hur mycket har du? Ett hjärta. Ett hjärta. Jävlar! Ja, jag fick spawn här ju. Nej! Oh, nej! Fuck! Fan också! Varför startar någon för? Jävla tur att hålla den! Fan! Spanar där uppe så bara, just det, kan putta ner LRL. Så bara, nej, servern stänger ner. Nej! Alltså, fuck.